Två killar i klass 8 är homofober. Under en billektion så är det otroligt stökiga, så läraren, som då är homosexuell, måste säga till och få honom att sluta. Han har lugnt ner sin hand på ena killens axel och bad honom lugnt och sansat att sluta. Killen reste sig fort upp från stolen han satt på och skrek i lärarens ansikte: "Gör mig inte bögjävel." Han kallade honom också för pedofil vid ett annat tillfälle under samma lektion. Den andra killen, som då också var homofob, hänger på honom och det fortsätter att vara stökiga resten av lektionen. Läraren som blev kränkt är förstås ledsen, men jag vet inte vad han gjorde åt situationen eller vad han gjorde för att det skulle bli bättre. Detta hände för ett år sedan. Om jag uppfattade det rätt så är det fortfarande homofober. Som rektor så hade jag först ringt och bestämt möte med deras föräldrar och bakgrundskolla lite. Sedan så hade jag pratat med killarna enskilt om varför du tycker och känner som du gör om homosexuella. Liksom prata med dem om du hade någon riktig anledning till att hata och se ner på homosexuella.